Jag och Marcel kommer rocka. Vi kommer rocka hela den här total blackout. Det kommer gå jättebra. Jag är skiträdd. Jag är jätterädd. Jag har ingen strategi. Jag kör och slänger och skrattar. Det ska gå bra. Kom igen, vi är bästa teamet. Vi är dream team. Eller hur? We fix this! We fix this! We fix this! Nu är det så satt ner, gillar vi inte. Vi går in. Håller du i mig nu? Vi ska börja sätta oss ner. Nej, det var någonting åt sidan. Är det en kista? Yes, det är en kista. Ja, nej. Jag är bakom dig. Oh my god. Sitter hon där än? Ska jag sitta eller vad? Du får röra runt här. Känner du kistan? Nej. Var är den? Okej, hade det varit någonting så hade jag flyttat. Nej, det var det. Jag vet inte. Hör dig bara, Maggie, vad är det? Kom igen då, okej. Nej, nej. Sluta skrämma. Här är det. Så, ja, så. Vart? Framför dig. Där. Nej, vänta, nej. Vad? Det är bara låda. Nej, nej! Men sluta, du skrämmer mig! Jag har här, känn. Jag har en ben. Vänta, här. Lugn, ner här någonstans. Yes. Är det det? Oh my god! Nej, det är inte alls. Sätt tillbaka. Vad är din fot? Nej, det var min fot, ja. Jag tar... Ta halsen! Ja! Yes, I got it! Hittar du den? Jag har den här. Här, ta den. Jag håller den. Ja, jättebra. Jag går bakom dig. Okej, du är bakom mig. Ja. Du är bäst! Här är den. Här. Jag har med. Är det en önskar? Ja, den. Vad är det här? Det är en docka. Ja, det är en tur i så fall. Vad var det? Jag känner här, va? Mina fötter! Va? Där är en! Det här är bara dockor. Här är en! Nej, dockjävel igen! Är det vanligt? Har vi begravning på dockor? En spindel! Nej, det är inget sånt. Här! Där. Du får känna. Vid mitt lår. Där tror jag kistan där nere. Vi måste skynda oss nu. Ta er nu. Vi måste vinna det skitet. Jaha. Är du smalare än mig? Ja, jag håller dig. I got you. Jag var skiträdd bort min medarbetare. Men vi höll varandra sett in på oss. Det gick bra. Det var riktigt roligt. Jag skulle lätt kunna göra det en gång till.